Välkommen på Öppet hus. Hannaskolan arbetar med en pedagogisk modell, kårpedagogik, bestående av fyra olika hjärterum. Modellen ser till elevers välbefinnande och måluppfyllelse i syfte att åstadkomma en livslång lust att lära. Arbetet bygger på beprövad erfarenhet, aktuell forskning och belyser förhållandet mellan elevers lärande och hälsa. Är du nyfiken på att få veta mer? Eller är du intresserad av att få höra vad Europaresan innebär? Vill du ta del av våra elevers kreativitet? Då ska du lägga onsdagen den 16 januari på minnet. Välkommen till Hannaskolan.